Idag ska vi samtala om den korruption som förekommer inom den svenska statsförvaltningen. I synnerhet ska vi titta på hur regeringen använder utnämningsmakten för att tillsätta tjänstemän med rätt partibok. De tillsättningar av myndighetschefer som regeringen Löfven gjorde mellan 2014 och 2020. Och det rör sig om ett 170-tal tjänster totalt, varav en fjärdedel har gått till individer med partipolitisk bakgrund. Det vill säga engagemang antingen som politiker, som politiska tjänstemän eller i partinära syskonorganisationer. De tjänster som gått till socialdemokrater, som då sittande regeringsparti, har varit tjänster vid större myndigheter med betydligt större ansvar. 90% av de tjänstemän i staten som har fått en politiskt tillsatt chef har fått en socialdemokrat, och det är en enorm snedvridning. Men ser du, Inga-Britt, att det finns en risk i att när man då utväljer partilojala vänner då till de här myndigheterna, att man via dem påverkar en myndighet och den politik som regeringen tillfälligt för? Absolut en risk, och det är väl det som är ambitionen när man utnämner sina egna politiska vänner till de här höga positionerna. Det här är absolut inte nytt. Det finns begränsat med granskningar bakåt. Men exempelvis regeringarna Persson var det här ännu mer utarbetat. Och statsminister Persson sa rent av det i ett KU-förhör vid något tillfälle, att det här är en makt som alla regeringar använder. Och ingen regering kommer någonsin vilja göra sig av med den. Vem vill söka sig till den statliga förvaltningen när man vet att de högsta tjänsterna är reserverade för politiker med oklara kvalifikationer? Och det är klart att Sverige bryter mot antikorruptionsstadgan när man rekryterar utan särskild utlysning och går emot kraven på öppenhet och tydlig meritbaserad process. Korruption finns inte i svensk lagstiftning. Det finns i förarbetena. Men den internationella definitionen av korruption, den som bland annat Transparency International använder sig av, det är ju att korruption är missbruk av förtroendeställning eller maktställning för att gynna sig själv eller vänner eller politiska vänner eller andra. Så att ge ett uppdrag som myndighetschef, ja, det är ju, enligt den här definitionen så är det korruption. Och den är ju också så definierad i FNs antikorruptionsstadga. Om vi tar Dan Eliasson som exempel, så var ju han på Polismyndigheten och så gick han till MSB. Och så sjönk... Det var inte bara det, han startade på Försäkringskassan. Migrationsverket, Försäkringskassan, polisen och MSB. Ja, jag tycker det är bedrövligt, måste jag säga. Det är ändå en hel rad tunga myndigheter. Och snarare liksom stegrande tyngd skulle man kunna tänka sig. Utan att det verkar ha gått särskilt bra på någon annan. Men medborgarnas förtroende för MSB sjönk ju kraftigt.